Det senaste året har myndigheterna stängt nästan alla skolor i den muslimska koncernen Al-Azhar. IS-resenärer i styrelsen, könsuppdelade skolbussar och ekonomisk brottslighet. Skolorna har ofta varit i blåsväder. Men grundaren Bashir Ali menar att hans skolor har hjälpt barn i utsatta områden. I början på 90-talet så startade du Al-Azhar-skolorna och hela koncernen och hade en dröm om att hjälpa barn från de här miljöerna i Järva och utsatta områden. Nu finns det bara en skola kvar. Hur tänker du? Är det en sorg att det här har gått i kras? Ja, absolut. Det är mycket sorgligt och den är skadlig egentligen. Och den är skadad i svensk samhället. Den är skadad i svensk samhället för vi har förändrat och utvecklat det svenska samhället. Vi har startat skolan för att säga till våra elever du har börjat få val. Antingen till arbetsmarknaden eller lärosätena. Så när eleven lämnar oss, gå till arbetsmarknaden och jobba och bli positiv för samhället. Eller gå vidare och utbilda sig och bli läkare och ingenjör och ekonom och så vidare. Det är egentligen arbetet vi har gjort. Vi har lyckats, vi har jobbat. Många muslimer har jobbat och startade muslimska skolor som har hjälpt att utveckla det svenska samhället. Och nu blev statens krig mot muslimska skolor och muslimska intressen. För 2 år sedan blev han själv dömd för grova ekonomiska brott. Bashir Ali försvarar sig med att han är oskyldig, att han inte förstod att han gjorde fel. Men både tingsrätten och hovrätten slog fast att han tog 10 miljoner kronor som skulle gå till skolorna. Och du har kommit ut efter 3 år i fängelse och har näringsförbud i 7 år. Vad ska du göra nu? Jag kommer jobba i svensk samhälle. Jag kommer jobba mycket hårt och anser att jag är viktig. Jag kommer jobba i svensk samhälle för att belysa och delta aktivt i offentliga livet. Jag kommer aldrig sitta och gå under.